öppet fint tal. Jag är jätterörd på riktigt. Jag är ju den där generationen med ett utseende som oftast kan anses bara komma med ironi. Men jag har tänkt mycket på det sen jag gjorde den här filmen, att mycket av min uppväxt i den här stan har gjort att jag har ett ganska solidariskt tänkande och ett ganska stort hjärta som jag tror är ganska unikt för den här typen av bygder. Och därför var det lite en självklarhet när jag skulle göra min första film att det som inspirerat mig och provocerat mig, ska jag säga, även att Sävsjö är fantastiskt, så tror jag att utan min uppväxt här och människor man har mött så hade det aldrig blivit det hade blivit, och inte på det här sättet. Jag vet inte riktigt vad jag säger. Det är väldigt sällan jag får tunghäfta faktiskt. Det händer typ aldrig. Men SVT fick med allt det här, va? Det var ett ganska säljande tal man kan ha som ett CV.